De här är andraradsfunktioner, så A. Vi har T är därmed 5. Upphöjt till 2 är lika med T subtraherat med 3. Upphöjt till 2. Det bästa ni kan göra där är att ni kan... Jo. Ni kan ta roten ur till båda. Så har ju t plus 5 är lika med plus minus t minus 3. Så som ni ser nu, så har vi, om vi tar plus först, så t plus 5 är lika med t minus 3. Så har vi, om vi tar minus t där minus t, så har vi 0. Så är det ej lösning. Lösning på den. Den andra, t plus 5 är lika med negativ t minus 3. Så har vi t plus 5 är lika med negativ t plus 3. Så där har vi båda led med t. Så har vi 2t plus 5. Vi skulle kunna göra det redan där också. Så drar jag både led med 5. Där är 0 nu. Där är också 0. Så 2t är lika med negativ 2. Så t är lika med negativ 1. Det är lösningen på det. Ska vi titta på b nu då? Så har vi, om vi ska multiplicera in den, så har vi 9t upphöjt till 2, så därmed 10t är lika med, det är ju kvadreringsregel, så vi har 9t upphöjt till 2, så därmed 2 multiplicerar med 3t, multiplicerar med 2, adderar med 2 upphöjt till 2. Så har vi 9t upphöjt till 2, subtraherar med 10t är lika med 9t upphöjt till 2, subtraherar med 6, 12t, adderar med 4. Så om vi subtraherar både led med 9t upphöjt till 2, då är den här 0. Och 12t är det minst, så om vi adderar både led med 12t, det här är 0, så har vi 2t är lika med 4. Dividerar vi båda led med 2, så t är lika med